Välkomna tillbaka till Lärartips 2. Jag heter Isabel och med mig här. Och jag heter Jonas Bäckelin. Och som sagt, det kommer att vara 15 minuter. 5 minuter introduktion, 5 minuter reportage och 5 minuter show and tell. Så vad ska vi prata om idag, Jonas? Jo, då tänkte jag så här att det är ganska mycket som händer i Google-världen, men det som är relevant för er som är lärare, det kan ofta vara att man vill öka sin kompetens. Så temat för hela det här avsnittet handlar lite grann om det här, hur man kan träna sig inom Googles verktyg. Och en nyhet, eller om ni inte har sett det i de olika flödena på Facebook och liknande, det är det att varje höst under vecka 44 så har GIG Sweden haft ett initiativ som heter Google Mobile Bootcamp Sweden, GMBS19. Och sätter man en liten hashtag framför den så kan man titta på Twitter och hitta lite information där. Men det här tänkte jag att i alla fall alla får känna till, att det är då den 28 oktober. Då är det i Göteborg. Och då finns det 3 stycken spår. Första, som är då kallas för Google-certifierad pedagog nivå 1. Den, så finns det plats för 50 personer. Sen för Google-certifierad pedagog nivå 2 så finns det 25 personer. Och så finns det även Kim Nilsson som håller ett adminspår. Och där är det 25 platser också. Och samma sak kommer hända sen den 30 oktober i Stockholm. Och allt där hittar ni mer information också på GIG Swedens hemsida. Är det något mer vi ska säga om bootcampet? Under bootcampen kan man ju veta allt ni behöver veta på provet. Ni kommer öva och få guidning hur man bäst klarar av de här proverna, för de är ganska tuffa. Och vi kommer att prova att ta lite grann angående hur du själv, om du kan inte gå till de bootcamps, kan förbereda dig inför provet. Och på reportagen idag, vad ska vi prata om? Jo, vi har ju lyckats få tag på en lärare som håller på med att träna sig inom Googles verktyg. Så vi vill ju verkligen få det här med reportagen att det är lärarröster. Så om ni nu ser det här och ser att ni har någonting att berätta, så får ni jättegärna anmäla er för att vara med i ett reportage. Så att vi har något spännande att komma med i de kommande avsnitten. Jag tänkte också säga om Google Mobile Bootcamp. När man har gjort sin anmälan, då får man först en sån automatisk bekräftelse. Så man vet att anmälan är inne. Och sen den 27 september så får man en bekräftelse på att det finns plats och att det inte har blivit för fullt och mer detaljerat vad man ska bege sig och liknande. Så det kan vara bra att känna till. Och dessa 2 dagar, de är aktionsfyllda. Man träffar massor av människor som har samma idéer och önskemål för utbildning i sin skola. Och man får massor av liksom idéer och inspiration. Så även om du är lite osäker om du vill bli en certifierad lärare, och du är nyfiken in i Googles värld, kom med och lär känna Jonas i Stockholm, Danne i Göteborg, träffa Anders in real life och Kim och också mig. Så det är möjligheten att liksom lär känna GIG Sweden in real life, IRL säger man på svenska. IRL, precis, i verkliga liv, fysiska möten. Och där igen har vi också det här för att lysa på reportage. Så nämnde vi förra gången att vi gärna kommer ut. Och som sagt, lite begränsat på geografin, men ändå så kan man även sätta upp ett online-möte för att se kanske rent utav hur ni jobbar i skolan med verktygen. För att det är det här som är så spännande, att när man ser hur andra jobbar, då får man inspiration och idéer. Och så kanske man också kan se att men det där kan jag ta till mig. Så att det är förhoppningen med lärartips. Mm. Och ni kan också filma om ni känner att ni har 10-15 minuter och ni vill verkligen visa vad ni gör i er klassrum. Sätt ur en kamera och visa oss vad ni gör i er klassrum. Vi välkomnar alla tips och all information ni har att ge oss. Och som sagt, de sista 5 minuter kommer vi jobba igenom lite grann Teacher Center. Hur det ser ut, vad är upplaget och hur du själv kan ansöka för att köpa en voucher. Och vad du ska förvänta dig från kontakt från Google. Vi kommer inte gå igenom själva proverna själv, för att det kan vi inte göra. Men vi kommer ge dig tips på hur du kan jobba inför det. Ja.
Perfekt. Ska vi gå vidare till reportaget? Nu kör vi. Nu kör vi. Hej, välkomna till detta avsnittsreportage. Jag har fått möjligheten att prata med Martin Eskilsson som är lärare i matematik och NO på Svenska skolan Palma de Mallorca. Och som ni kanske kommer ihåg från förra gången så fundera över själv. Har du någon utmaning i ett klassrum? Har du pratat med kollegor och de som berörs av den här utmaningen och ser om de har samma bild av det? Och sen handlar det ju om att fundera på vad kan man skapa för version och mätbara målsättningar. Och jag tycker Martin visar ett perfekt exempel på hur det här kan gå till. Så, hej! Nu ska vi göra ett reportage. Och vem har jag med mig här? Hejsan, jag heter Martin och jag jobbar på Svenska skolan i Palma de Mallorca här nere i Spanien. Underbart! Och i det här reportaget då försöker vi se vad ser du att lärare har för utmaning när de jobbar med Google-verktygen? Ja, den största utmaningen som jag ser bland lärarna där jag jobbar det är ju att man använder de enkla tipsen och de enkla lösningarna i Googles verktyg. Till exempel att dela dokument på rätt sätt och att man får sin kunskap uppdaterad kontinuerligt. Att man får tid på arbetsplatsen att få enkla tips så att rektorn eller ledaren på arbetsplatsen ger tid till den här nyckelpersonen som kanske kan lite mer IT på en arbetsplats. Underbart. Och det här är ju liksom en lösning att träffas fysiskt låter det som att få tid och jobba med de olika verktygen. Du har ju också förra året varit med i någonting som GIG Sweden håller i som heter Google Mobile Bootcamp Sweden. Berätta lite grann, vad tyckte du om att delta där och vad tänker du härnäst om det här med certifieringen? Ja, jag hade ingen aning om vad det var från början, men jag blev intresserad för att jag tänkte här kan jag fördjupa mina kunskaper i verktygen och eftersom jag är intresserad av det så tänkte jag, det hoppar jag på. Och det blev så att jag fick mycket bra tips och sen klarade jag det här provet också. Och man kan ju förbereda sig på internet innan provet och sen hade de en underbar, jättebra genomgång innan själva provet är på plats också. Och jag tror att många skulle kunna ha nytta av den här certifieringen. Man får alltid några handfasta tips. Helt enkelt. Och jag fick ju höra nu lite innan jag satte igång den här inspelningen att ni har lite planer med utlandsskolorna. Berätta, jag blev nyfiken. Ja just det, svenska utlandsskolor samlas en gång per år och detta året kommer vi samlas här på Mallorca. Och då har jag anordnat så att vi får ner en utbildare ner hit till Mallorca och vi kommer köra en liten egen bootcamp. Så det finns en del lärare bland svenska utlandsskolor som är intresserade av att ta ett steg och lära sig mer om Googles verktyg. Så det ska bli jättekul. Mm. Och det här tycker jag är så perfekt för att det är ju liksom som att du har inte bara sett en utmaning utan du har ju faktiskt tagit första steget i att få det här att hända. Och det är lite så vi tänker med de här reportagen att vi vill få kontakt med personer som ser utmaningar som också sen börja säga, okej, vad kan man göra för att komma vidare med en sån här utmaning? Så tack så jättemycket för att du har varit med i vårt reportage. Inga problem. Det var jättekul. Välkomna till dagens tips. Idag ska vi jobba med Teacher Center. För det googlar vi Teacher Center. Och första hitsen kommer vara Google for Education Teacher Center. Vi trycker på det och då kommer vi till hemsidan till The Teacher Center. Om du har svenska som den primärt språk på din Google webbläsare kommer du komma till en sida på svenska. Men det är så att du kanske har det på en annan språk kan du enkelt scrolla ner på hela hemsidan till botten av hemsidan och till höger av din skärm kommer du ha en liten box var du kan ändra språk till ett språk som du känner dig mest bekväm med att jobba i. När du är färdig kan du scrolla upp och se de olika sidorna inom Google for Education Teacher Center. Det finns
utbildning, certifiering, resurser och grupper. Och det här under grupper var du kan få kontakt med GIG Sweden. Det absolut första du ska göra dock är att logga in. Varför ska du logga in? Ja, det är så alla framsteg du gör in i Google for Education Teacher Center kommer att sparas. Och då kan du veta när du är redo för att ta certifieringsproven. Logga in och sen går du till den sida som du vill jobba med. Som till exempel idag, vi ska jobba med utbildning. I utbildningssidan får du en överblick av de olika utbildningar som finns gratis att genomföra inom Google for Education Teacher Center. Det finns två certifieringsprov, en för att vara Google-certifierad pedagog nivå 1 och för den gör du grundläggande utbildning. Och en andra som heter Google-certifierad pedagog nivå 2 och för den ska du genomföra avancerad utbildningen. Det också finns några andra kurser som du kan göra för att djupa dina kunskaper inom Googles värld. Enhetsutbildning, vad du jobbar med olika enheter inom Googles värld. Hur man kan lätt använda sig av Googles verktyg i sin utbildning och då går du utbildningskurs. Att förstärka dina kunskaper av hur man skapar säkra digital medborgare. Eller hur man kan anpassa sig i Googles värld till dina elevers specifika mål och behov. Men idag ska vi jobba med grundläggande utbildningen. Det är den du ska genomföra för att bli Google-certifierad pedagog nivå 1. Klick på Starta utbildningen. När du kommer till grundläggande utbildningskurs kommer du se att till vänster sida av din skärm har du de olika kurser som du kan genomföra inom Googles Teacher Center. Och i högra sidan ser du de olika kapitlar som är en del av grundläggande kurs. Du kan se att det finns 3 stycken och varje kapitel har olika avsnitt. Varje avsnitt har en estimerad tid som du kommer att ta dig att genomföra det och hur många lektioner det finns in i varje avsnitt. Så till exempel den första tar 85 minuter och du har 5 lektioner. Jag vet att det kan kännas att det kommer att ta dig en evighet att förbereda dig inför provet. Men jag starkt rekommenderar att du jobbar genom din Teacher Center innan du ens provar att göra provet. Vi ska hoppa in i den första delen. Och här kommer du få en introduktion, en overview av de olika lektioner som finns i modulen och avsnittet, vad du kommer att lära dig, vilka produkter du kommer att jobba genom och vilken färdighet behöver du för att klara av den här modulen. Om du känner att du kan allt detta och är bekant med de olika avsnitt eller lektioner inom modulen kan du hoppa över till modulkontroll. Modulkontroll är en enkel enkät som går igenom de färdigheter du skulle ha skapat eller kamma till dig under modulen. Så när jag har personer som vill bli en certifierad pedagog och de har jobbat med Google under många år, rekommenderar jag att de går till Google for Education Teacher Center och provar de olika modulerna i varje avsnitt. När de är färdiga med de olika modulerna och de får rätt i alla modulerna kan de hoppa på till den nästa. Men om de får fel, jag rekommenderar att de går tillbaka till den avsnittet och jobbar igenom den för att få den kunskapen de behöver innan de gör själva certifieringsprovet. När du har jobbat genom de 3 olika moduler och genomfört alla modulkontroll och fått dem rätt och du känner dig redo för att försöka bli en certifierad Google-pedagog, då klickar du på Bli certifierad Google-pedagog nivå 1, läs mer. Här kan du få lite mer information om själva utbildningen. Då går du tillbaka till Google Teacher Center. Du kan öva och då kan du se några frågor. Dessa frågor tyvärr är i dagsläget bara på engelska. Men här kan du få en liten hum av vad du kommer att jobba med under själva provet. Och sen kan du klicka på Bli certifierad. En sak som jag vill att ni ska veta är att själva provet är 180 minuter utan pauser. Så du kommer att behöva jobba enskilt i ett rum under 180 minuter.
Själva provet i sig själv eller certifieringsprov kostar dig $10, cirka 100 kronor. När du är redo och känner dig betrygg ska du trycka på registrera för ett prov. Välj din Google-profil som du vill anknyta till själva provet och då fylla in den här sidan. Din inloggningsmail, lösenord, ditt namn och efternamn, postadress, ditt telefonnummer, adress, ort och så vidare. När du har fyllt in all information klickar du på spara. När du har lyckats skapa din kriteriumsprofil kommer du komma till den här sidan. Du får lite information angående de olika prov som finns på svenska idag. Certifierad Google utbildare pedagog nivå 1 och certifierad Google pedagog nivå 2. För att kunna börja göra ditt prov måste du först köpa det och det gör du med att gå till registrera dig för en bedömning och välj vilken nivå du vill köpa. Om du vill köpa nivå 1 eller nivå 2. Som du ser, det finns bara 2 prov i dagsläget på svenska. Om du vill bli en Google-certifierad utbildare eller trainer bör du göra det på engelska och då kommer du behöva skapa en ny profil i en kriterium med engelska. Men det kommer vi se på någon annan gång. Klick på köp nu och då kommer du behöva aktivera ditt prov. Men jag tror vi kommer ta det i en senare video hur man kan aktivera sina vouchers. Även om ni har jobbat med Google under många år, rekommenderar jag att ni jobbar genom Google for Education Teacher Center. Kolla på de olika lektioner och avsnitt som finns. Prova de olika modulkontroller som finns i varje avsnitt. Och när du har genomfört dem och fått rätt i alla, då är ni redo att prova på själva provet. Om ni känner ni behöver lite mer stöd, kom med till en av våra Gig Swedens bootcamps i vecka 44. Där kommer ni få all stöd och hjälp ni behöver för att klara av proverna.